Pax et bonum, frid och allt gott. Välkommen till mötesplats Pilgrim här i Vadstena på Pilgrimcentrum. Denna underbart vackra höstdag. Solen lyser från sin allra vackraste sida och lyser ner på omgivningen, Munkträdgården, vårt vita hus som vi har här i Vadstena som centrum för vårt arbete. Vi ska dela det fjärde ordet idag, ledordet som heter bönen. Förra gången så pratade vi om rastplatsen och idag blir det alltså bönen som en del av de här sju ledorden. Den är också kopplad till ett av nyckelorden, nämligen tystnaden, den blåa pärlan, den som är blå som himlen och havet. Tystnaden, den är också kopplad till pilgrimskompassen, till symbolen som är kappan som vi får svepa in oss i och vandra i tystnad med bönens element i hjärtat. En av de mer kända bönemänniskorna är nog han som vandrade över den ryska kontinenten, den ryske pilgrimen. Han som under en stor del av sitt liv sökte svar på vad bön egentligen var för någonting, tills han hittade den bön som bar honom resten av livet. Den vi kallar för Jesusbönen. Herre Jesus Kristus, Guds son, förbarma dig över mig, syndare. Det bad han om och om igen under sin vandring, dag ut och dag in. Och han vandrade till vägs ände, får man väl säga. Ända tills vägen, hans livsväg, tog slut, så bar han Jesusbönen i sitt hjärta. Bad både högt och tyst, om och om igen. Det vi ibland gör när vi är ute på vandring här i Vadstena med omgivningar, att under de så kallade tysta timmarna så ber många just Jesusbönen. Ibland ändrar man slutet på den. Jesus Kristus, Guds son, förbarma dig över. Och så lämnar man ordet mig syndare och lägger till ett annat namn som man känner att man vill be för. Och så kan man använda Jesusbönen som en slags förbönsmöjlighet. De människor, de ansikten som flimrar förbi när man är ute på vandring och som dyker upp i både huvud och hjärta, vill man be för, ha omsorg om genom förbönens möjlighet. Och så kan man be istället, Herre Jesus Kristus, Guds son, förbarma dig över Kenneth, förbarma dig över Lisbeth, förbarma dig över Henrik, och så vidare. Och så kan man ha namn som man har som en förbönsvandring under till exempel en tyst timme. Det lärde oss inte minst den ryske pilgrimen under hans livsvandring. För några år sedan så hade vi en motsvarighet på besök här i Vadstena. Han hette George. Han var amerikansk diakon. Och han hade fått en kallelse en gång att fotvandra till Jerusalem. Och han tog sig över Atlanten och började vandra härifrån Europa ända fram till Jerusalem med förhoppning om att han där skulle få en ny kallelse. Men Gud var tyst, tyckte han, och det tog han som ett svar på att han skulle fortsätta att vandra, vilket han gjorde. Han hade skor som var kopplade till bildäck för att de skulle hålla länge, länge. Så han kunde vandra ständigt 6 dagar i veckan och vila den sjunde efter klassiskt mönster. Han kom också hit till Vadstena en gång för att ha en vilopaus.
och berättade om just Jesus bönens betydelse i hans liv. Den bad han också ständigt, tyst eller högt. Rysk TV gjorde sedan en stor dokumentär om hans liv och hans vandringar på ryska stepper. Och var väldigt fångade av det som egentligen är en del av Rysslands själ, får man väl säga, i historien. Att det är mängder av pilgrimer som har vandrat på ryska jorden med just Jesus bönen i hjärtats bagage. Själv har jag använt den många gånger när jag varit ute på vandring och blev inspirerad när jag var i Tessé, som många, många andra är. 1966, det var 2 år efter jag hade fått en gudstro som jag ville fördjupa den, och åkte till Tessé, var där ett par veckor, höll på att bli kvar för att själva rytmen som man har där fångade mig av att regelbundet vara i kyrkan för bön, regelbunden bön, och därmed eller därefter var ute på fälten och arbeta. Ora et labora, bed och arbeta. Denna rytm som jag tänker gäller människor överhuvudtaget. Andlig fördjupning och göra rätt för sig i samhället på olika sätt. Man skiljer ibland på yttre bön och inre bön, och den yttre bönen kan få hjälp med. Här på Pilgrimscentrum har vi ju bland annat Lilla Pilgrimsboken, som en del av er vet, där det finns en bönerytm morgon, mitt på dagen och kvällen. Enkel tidighetsbön kan man säga, som man kan börja med om man är ovan att be. Det här är en enkel form som man kan använda sig av också hemma vid, inte bara på vandring förstås. Sen har vi också pilgrimens tidigärd som vi använder här i klosterkyrkan. Dagligdags, flera gånger om dagen. För er som har varit här vet ju om det. Den är lite mer avancerad och kräver lite mer. Men det är många som ber den också hemma i det dagliga bönelivet på hemmaplan. Vill man ha hjälp med bönen, tycker att det inte är så lätt att komma in i någon slags rytm själv hemma, så finns det här någonting vi kallar för pilgrimskommuniteten, som hjälper människor att delta i ett mer reguljärt böneliv. Och jag läser ifrån en pamflett som pilgrimskommuniteten har gett ut. Pilgrimskommuniteten som växte fram i Vadstena 2007 vill hjälpa människor att i bönens stillhet, i tystnadens jordmån och i samspelet mellan ensamhet och gemenskap hitta fram till en ökad självkännedom, förståelse för andra och en mognande gudstro. Denna livsstil vill ge möjlighet till växt och mognad i den gudomliga kärleken. Guds inneboende liv i oss. Detta är egentligen ingenting annat än ett sätt att utöva det kristna livet, där kärleken till Gud och nästan utgör själva hjärtat. Den inre bönen, den som naturligtvis är den viktigaste av dem, det är att hjärtat är med, att min egen puls svarar an mot den längtan som vi nog många bär på, att vilja få ett mer levande böneliv i oss själva. Där så tänker vi oss att människan har ett inneboende rum, en egen liten katedral i hjärtat. Där var mötesplats med Gud själv. Vi har ett mantra som vi ibland använder på pilgrimsvandringar som lyder: jag i dig, du i mig. Där jag i dig betyder den transcendenta formen utav bön. Att var jag än går, så går jag i dig, Gud.
Var jag än går i skogar, berg och dalar så är du där. Är du i din skapelse. Och jag kan känna djup glädje och tacksamhet över att få vara så nära dig. Eller som Linné en gång sa, se dig på ryggen. I det här rummet som den andra delen av det här mantrat berättar om, du i mig, så är det som att Guds storhet, väldighet, skaparkraft, detta som universum har att tacka för, också får plats i lilla, lilla mig, här inne i det här rummet, i den här katedralen jag har inom mig. Och jag ska läsa ett litet stycke ur Naturens katedral som handlar just om det här inre rummet där vi får möta Gud själv. Det handlar om blåklockan. In vid den lilla mörkblå kärnen och hit om ett högrest vassrugge hörs klangen av samspelande blåklockor. Klockorna svarar an mot den svaga vindens susning i lövverken, vågornas kluckande mot den steniga stranden och den blandade fågelkörens sånger i sopran och alt. Det är naturens egen klang som hörs i de blå blommornas klockspel i tysthet. Det är som en kallelse till att öppna sina ögon, öron och hjärtan för gudstjänsten i naturens katedral, men också till att gå in i sin egen kyrka, sin egen katedral, det heliga rum som finns inom oss alla, i vårt allra innersta. Och Gud som skapare, han säger, jag är som blåklockan, jag kallar dig med min tysta klang. Jag kallar dig till möte i det inre rum som bara finns till för dig och mig. Jag är där för dig när du öppnar upp och träder in i din innersta kammare. Vår plats, vårt rum, vår katedral. Där möts vi, du och jag. Där inne sitter en skylt på väggen. Jag och du, här och nu. Där och då fogas vårt liv samman och våra hjärtan blir ett. Jag är som blåklockan. Jag ringer min tysta klang som en viskning och kallar dig till möte. Både i min skapelses katedral och i ditt allra innersta. Ett möte med mig. Och så får det vara. Att möta Gud i sitt allra innersta. Man kan möta honom på olika sätt, med ord. Man kan ropa på hjälp. Jag måste ha dig Gud nu därför att jag klarar inte av mitt liv särskilt bra. Kom med mig, kom var min sida. Stöd mig, stötta mig på allt sätt i det vardagsliv som jag befinner mig i. Hjälp. Man kan också be förlåt om den skuld som ännu inte är uppklarad och som ligger där och gnager och skaver i själen. Ordet förlåt är ett väldigt bra ord som handlar om försoning, längtan efter försoning. Och man kan också säga tack med stora utropstecken efteråt. Det som är den här veckans tema i våra kyrkor. Att få möjlighet och utrymme och längtan efter att få tacka för mig, mitt liv. Det jag får vara med om, människor jag får möta. Skeenden i mitt liv som jag får möta varenda dag. Om man har ögon att se med och öron att höra med, så kan varje möte, varje skeende bli ett uttryck för tacksamhet. Men djupast sett så tänker jag att bönen är ordlös. Men en slags kontemplativ bön.
där de bara kan sjunga eller tala inom en utan ord. Att bara vandra genom naturen, skapelsen, min vardag kan leda till att jag kan känna Guds närheten tätt in till mig, tätt in till mitt hjärta. Förbi mitt yttre jag och in i mitt allra innersta här inne. Det är bönens källa som rinner längst in. Som ett evigt källsprång som vi får ösa outtröttligt ur. Och dricka oss otörstiga utav. Men bönen är en dialog, inte bara en monolog. Det är ju ett ge och ett ta. Det är en partner vi talar med, ett du. Och så kan det bli ett möte mellan ett jag och ett du. Och det är lite det jag ska läsa om i boken På väg, som jag brukar läsa ur då och då här. Om bönen som människans inre andning. I en tid då Guds tron är svag och sekulariseringen breder ut sig finns behov av människor som ber. Det är inte alltid lätt att vara kristen på egen hand. Risken finns att det andliga livet då går på sparlåga. Ett personligt böneliv har alltid varit ett tecken på en levande relation med Gud. Därför blir bönen i pilgrimens värld en nödvändig kraftkälla för att leva i sin kristna identitet. Bön är dialog med Gud, sa Clemens av Alexandria på 100-talet. Det kan knappast sägas bättre. I en dialog finns det alltid ett jag och ett du. Därför är dialogen också ett uttryck för att leva i relation. Jag talar, Gud lyssnar. Gud talar, jag lyssnar. Bön är ett samtal mellan två parter som vill dela livet med varandra. Liksom vi vandrar med människor vid vår sida, så vandrar också Gud vid vår sida för att lyssna till vår livsberättelse och själv berätta om livets hemligheter. En bild av den närhet relationen till Gud kan präglas av finns beskrivet i Astrid Lindgrens skildring av vänskapen mellan Emil i Lönneberga och drängen Alfred när de en kväll badar i det småländska sommarlandskapet. Och Emil han säger: du och jag, Alfred. Och Alfred svarar: du och jag, Emil. Det behövs inga fler ord. Det gör det inte heller i vår relation med Gud. Ett av de mantra som används inom pilgrimsrörelsen är precis det jag har beskrivit. Jag i dig och du i mig. Det beskriver just den nära relation som vi har med den osynlige medvandraren. Vi får dela allt med varandra. Det är någon som har sagt att bönen är det som skiljer en pilgrimsvandring från en vanlig vandring. Det som handlar om den inre vandringens kärna. Och det är som att be med sina fötter. När man går med fötterna ensidigt monotont vandrande mil efter mil är det som att bönen inifrån går i samma takt som fötternas fotsteg. Om man ber med fötterna. Den här stunden har handlat om det fjärde ledordet. Det som är kopplat till nyckelordet tystnad. Och i vars kappa vi får lägra oss och omslutas av när vi ber till vår motpart och medvandrare. Gud själv. Nästa vecka kommer vi att prata om det femte ledordet som är måltiden som en integrerad del under livsvandringen och den fysiska pilgrimsvandringen.
Nu tänker Ted och jag som sitter på andra sidan av mig avsluta med att sjunga pilgrimssalmen På väg. Vi sjunger refrängen och en av verserna. På väg, genom land och stad, uppbrottets tid är här. Axla din ränsel, ta tag i din stav och gå ut i fötterna bär. På väg i fötterna bär. Det vinglande korset runt halsen beskriver min tillhörighet. Som pilgrim jag vandrar i världen mot målet som endast Gud vet. På väg genom land och stad, uppbrottets tid är här. Axla din ränsel, ta tag i din stad och gå ut dit för.